Ja, Paul Spillum, du är fungerande avdelningsdirektör på Miljödirektoratet och du har precis här på emballagedagarna i Sandefjord i Norge berättat lite om de nya förslagen till återvinning av emballage eller förpackningar som det heter på svenska här i Norge. Kan du berätta lite om bakgrunden till det här? Det stämmer. I Norge har vi haft avtal mellan Klima- och Miljödepartementet och emballagebranschen, hvor branschen har förpliktat sig att samla in och materialinvinna eller energiutnytta den emballagen som blir genererat. De sista åren har vi nu fått en konkurrent som gör att du har en aktör som samlar in emballage som inte underlagt någon krav, men står någon emballagesällskap som är underlagt krav i en avtal. Och det ser vi blir konkurrens på olika villkor. För att ändra på det så har vi nu föreslått ett regelverk som gör att alla materialsällskap för emballage blir underlagt de samma krav. Det vill säga att alla måste sörja för landstäckande insamling och alla får de samma krav till hur mycket som må materialinvinnas. Och innebär det här stora förändringar på i själva tanken kring insamling av emballage i Norge? Det betyder inte nödvändigtvis någon stora principiella ting, men det betyder att vi måste reglera det. Och det betyder samtidigt att nu kan ingen längre vara gratis passager. Med avtalen kan någon låta vara att göra något och så låta som att det inte berör dem. När förskrifterna kommer så kan vi gå med sanktionsmöjligheter på alla bedrifter som är omfattade av den och som inte gör något. Och när du säger gratis passagerare, då menar du alltså företag som borde vara anslutna till systemet? Ja, men som likväl inte bidrar in och inte betalar några vederlag till emballagesällskapen. Är det som du upplever ett stort problem i Norge att det är många som är gratispassagerare? Jag tror inte det har varit ett stort problem och vi har inte uppfattat det sån. Men när vi nu likväl må lage ett regelverk för att få lika konkurrensvillkor så fanger vi samtidigt upp den biten. Ja, det här regelverket är då på förslagen så länge, men du tror att det kommer att bli en realitet och i så fall när? Jag är ganska trygg på att det vill bli en realitet. Förslaget blir vurderat i departementet nu och så förväntar att vi vill få ett uppdrag om att genomföra en vanlig höring med 3 månaders frist. Och vi vet inte när vi vill få det uppdraget och det kan vara att departementet vill ha någon justering här, men det vill vara rart hvis vi inte får det i löp av överskuelig framtid. Och hur känner du att den generella inställningen från emballagebranschen är i Norge till de här förslagen? Är det positivt? Får ni en positiv feedback från emballagebranschen? Det kan nog vara lite både och. Jag tror många ser behovet för det i och med att du nu har fått flera aktörer som konkurrerar om emballagen. Samtidigt har vi haft ett system som har fungerat väldigt gott och jag tror branschen har varit väldigt förnöjd med avtalen vi har haft och det har också myndigheterna varit. Jag har också hållit ett inlägg om det här nu och det var egentligen ingen spörsmål eller kommentarer till det, så jag tror branschen är införstått med att vi måste göra det på den måten, även om det gamla systemet hade sina stora fördelar. Som svensk då så inser jag att Norge är inte en medlem av EU, men ni tittar väldigt mycket på de europeiska reglerna. Varför då? Varför kör ni inte ett eget race så att säga? Vi gör mer än bara att kika på de europeiska reglerna. Vi är med i det som heter EEA, eller det europeiska ekonomiska samarbetet. Det betyder att med någon undantag, landbruk och fisk för exempel, så blir vi omfattet av EU-regelverket. Men på avfall för exempel så blir alla direktiv och förordningar tagit in i norsk rätt också. Ser ni från ert håll det här med emballage som ett problem rent miljömässigt när det gäller nedskräpning och när det gäller resursförbrukning? Eller hur ser ni generellt på emballage från er sida? Emballage bidrar till försöppling, det är det ingen tvivl om. Och om vi inte hade haft goda system för att samla in emballage hade det säkert varit mer försöppling. Det vi ser och vår vi har särskilt fokus idag är marin försöppling, vår plastavfall som hamnar i sjön blir ett jättestort miljöproblem efter vart. I Norge är inte emballage den stora avfallstypen där. Det är mer avfall från fiskerinäringen och så mycket som kommer långtransporterat med havströmmarna. Men det är klart alla månader drar och alla de avfallstyperna vi kan ta hand om minskar problemet efterhvert. I Sverige har vi för närvarande rätt mycket diskussion runt det här med plastbärkassar, alltså de vi får i handeln när vi går och handlar, att man ska lägga högre avgifter på dem för att uppnå EUs mål på att halvera förbrukningen av kassar till, jag tror det var 2025. Pågår samma diskussion här i Norge? Ja, det direktivet vill bli tatt in i Norge också och vi har ett uppdrag från departementet hvor vi i löp av året ska komma med ett förslag till hvordan vi genomför det i norsk rätt.
Okej, Paul. Tack. Det var bra att du tog dig tid och lycka till med förslaget. Mm, tack för det.